Ganska häftigt tak här, eller hur? Har du sett? Har du sett i kronan där? Det är samma sak som Malmö. Malmö. Va? Är du hungrig nu också? Då får vi äta någonting när vi kommer hem då. Nej, det inte nu. Vad blir det nu? Det får vi se. Kanske lite pasta, tror du? Fram lite grann, eller? Ja. Jaha, överallt ballonger. Ja. Nu kommer tåget här. Pappa, så är det många som har fastnat där. Pappa, hur går de sönder? Jag tror att man smäller dem. Man tar ju nyheter. Jag hörde kapitel 4 av vad händer. Eller? Jag hörde det. Det är två kapitel. Vi har kapitel 4. Vad händer? Det är det. Det är det. Ja eller nej? Kapitel 4. Vad händer? Anton sover och Anton vilar. Nej. Det är så det händer. Pappa, kapitel 5. Då får man veta vem man mördar. Kapitel 4. Vem där? Vad händer? Vad blir han sen som
Men vi fick aldrig veta den andra. Det var två olika slut.
Det er kapittel 6. Vi fikk aldri veta om andra mördaren var. Vi fick alltid höra att det fanns två, men det fanns alltid en till. Det fanns ju två. En vuxen och en barn. Men det är inte du, pappa. Är mördaren va? Nej, jag är inte mördaren. Jag vet inte vem mördaren är. Men hon hör ju vad han säger. Precis vad mördaren sa. Jag är inte heller mördaren. Säger mördaren som inte är mördaren. Då undrar Anton och Fabian. Vem är mördaren? Vi fick veta jag var mördaren. Men jag mördar inte min pappa. Nej, men det var bra det. Men det var någon som mördade hans mamma istället för hans pappa. Alltså det är hans pappa som är mördaren. Tänk om det är han. Tänk om han blir mördaren. Tänk om han mördar sin egen förälder. Ja, tänk om det. Pappa, vänta. Det finns några tokiga föräldrar som mördar sin egen fru. Som mördar sin egen fru. Men jag var så... Jag sa ju det. Ja. Var det god efter det för honom närmast att man var pressor? Då hörde de ett glaskicka. Kolla, ser du håret i morgonen där? Ja, och solen i sig in. Så här? Och det var för att det var hos... Ja. Vi stod här hos Gunnar Lund och Gunnar Lund. Den var egentlig foldet sammen til at starte med, men den fik han rystet. Den havde et glasflikke, og sådan der. Og så sagde de, mamma må jo forfarande død. Og så undrede jeg om dem. Fabian, var din mamma bare dødad i fossilen? Så fik jeg høre, at man mødde den. Det var inte jeg som mødde din mamma, det var jeg som mødde. Men det fick ju reda det var jag som var mördaren. Men hur vet du jag? Tänk om det är någon annan som var mördaren. Tänk om hon klädde upp till mig. Ja, då har jag en bild. Kan inte alls. Du måste vara mördaren för jag satte upp dig för det här bevis. Och vad som var jag var ju ljud. Hur vet du det? Tänk om du får ge in någon annan barn. Hur vet du det? Det är McDonalds. Det var netop vores gang. Nej. Kom. Jeg har ikke klokkerne nu. Jeg tror, jeg får lige så godt klokken. Okay. Du har taget det. Stopp det här. Jag är inte mördad, säger hon på en arg röst. Men ta det lugnt, Anton! Nej, jag sa det inte alls lugnt. Jag tar det lugnt. Yeah.
Look at that. Oops, I'm insane. Men det var ju någon som klädde ut sig till mig. För jag dog för pappa. Jag dog för det. Det får man veta i kapitel 7. För barn, pappa, det får man veta i kapitel 7 hur jag dog. Jag kan inte dog för att du pratade så mycket. Ja, men det var inte jag som pratade. Det var faktiskt. Jo, jag pratade, men jag dog i kapitel 7. Du var faktiskt en sån här. Jag dog i kapitel 7. Ja, jag dog. Ja, okej. Ansikte! Hur kan det vara möjligt? Han gjorde så här, pappa. Mitt glatt leende. Leden till. Jag sitter på den. Oj, jag måste springa, vänta. Du ska springa, han har ju båda bakom mot mig. Jag måste göra mitt steg på Titan. Han duckade under motorsågen. Han bryter alla sina regler i taekwondo. Han gör allt han gör. Han sparkar. Han slår tolken. Då tog glasan. Och sen slog han bort basken. Men såg han. Men sen kastade han kniven på min fot. Då tog jag. Men så är det då, det är kniven på foten. Men pappa, men kniven kom ju så här. I stortån? Ja, då kom ju kniven bakom in. I stortån? Ja, då blev jag ju glad där, då skadade. Så då dog jag ju, för blodet kan ju bara ur.
Vi hade några sekunder på att överleva. Sen tog jag pappa ut den och stoppade den i mitt knä och det blev hjärta. Ja, då ska vi ha det då. För slut på sagan. Va? Alltså, för allting kommer att bli bra igen, pappa. Ja. Fabian dog inte faktiskt. Han ödelade döden, pappa. Mm. Fabian kom upp igen. Vakna. Han hade något så här. Någon tar foten och går till hans rum. Han gömmer sig under sin golvmatta. Men han gav bli borta för det fanns en lucka där som han hittade när han var 5 år. Och nu har han sett, pappa, kom ihåg att både så han 11 den där första gången, men nu var 16. Jag sa jag och hittade och fyllde år i morgon. Är du? Nej! Fabian! I din saga, pappa. Vi ska slå i morgon. Vänta. Det finns alltid mördare framför dig. Jag tar upp alla sina ledtrådar för mördare, okej? Okay? Alla. Vi säger dem ihop, okej, okay, pappa? Är det pappa? Ja. Mördaren står alltid framför dig. Men du kan inte se mördaren. För du vet inte vart mördaren är. För du vet inte vem jag är.
Men de tog det var andre som var mørderen. Men jo, han var ikke mørderen. Men vi fikk vete hva som hender i det. Men vi fikk aldri vete. Men det trodde var at vi fikk aldri vete. Men vi inte fick veta hur vet ni vem jag är. Jag börjar med ett T. Men jag slutar med ett O. Och jag har 3 bokstäver. Nej. Kan vi se här. Vilken buss kan jag... Jag börjar med ett O. Och slutar med ett A. Men vad handlar det om? Jag börjar med ett O. Men jag har 2 bokstäver kvar. Det vet vi aldrig. 6 minuter. Ballens bräck. Där ja, Fabian. Du är körd. Vad har hänt här då? Se, han plockar ner det. Titta, man plockar ner den här. Pappa, vi går på... Det är faktiskt på kapitel 8. Ja. Men det är som vi är på kapitel 9. Här är hål i den där. Pappa, det är som vi är så på kapitel 9. Och vi är faktiskt på kapitel 8. Jag ser vad står det här. Välkommen Fabian till dödslunden! Ha! Säger så, säger mördaren. Det där var alla ledtrådar pappa. Så är det, jag kan inte se mer ledtrådar. Vet du vem det är? Det är du. Nej, jag var inte mördaren. Nej, du sa det förut. Ja, men vad vem trodde ju det? Jag var ju inte mördaren pappa. Det var någon från Copenhagen eller så där gick jag var mördaren. Så det var ju faktiskt... Ja.